Somliga kristna lyssnar på hårdrock och ännu värre så kallat kristen hårdrock. Och jag är här för att säga till er att hårdrock är från djävulen. Man kan inte prisa Gud och Jesu namn medan man skriker och slår hårt på trummor och skrälande ljud med gitarr och sånt där och skriker och skriker. Det är inte att prisa Jesus, det är att göra Jesus förbannad och äcklad. Man kan inte lyssna på hårdrock som sagt, men ännu värre kristen hårdrock. Det finns ingenting i himlen när man kommer dit, för de som kommer dit. Inte håller man på och skriker Jesus och sånt i himlen. Det är inte att prisa hans namn, utan det är att göra helt motsatsen. Så om du är en person som lyssnar på så kallat kristen hårdrock, skärpning, sluta med det. Jag kan också tala om till dig att du får demoner i dig. Du öppnar upp en port med att få demoner i dig om du lyssnar på fel sorts musik. Det har Herren sagt till mig, att man får demoner bland annat av att lyssna på fel sorts musik som är syndig. Och man får demoner när man begår all annan slags medveten synd också. Men som sagt, hårdrock är av djävulen. Hej!